SFI, de arbetar inte nu. Den här hör till tema yrken. Min mamma är 65 år. Hon är pensionär. Min bror är ledig. Han har semester. Min granne är sjuk. Han är sjukskriven. Min kompis har inget arbete. Hon är arbetslös. Här kommer hela texten en gång till. Min mamma är 65 år. Hon är pensionär. Min bror är ledig. Han har semester. Min granne är sjuk. Han är sjukskriven. Min kompis har inget arbete. Hon är arbetslös. Här är de ord som är extra svåra. Pensionär. Ni ser, vi skriver pensionär. Men när vi pratar säger vi pensionär. Pensionär. En gammal person som slutar jobba kallas pensionär. Semester. Semester. Då är man ledig från jobbet. Sjukskriven. Sjukskriven. Det är när doktorn skriver ett papper eller på dator att du är sjuk. Då ska man inte jobba. Doktor skriver papper. Nej, hon är sjuk. Hon behöver inte jobba. Arbetslös. Arbetslös. Det betyder utan arbete. Man har inget jobb. Då är man arbetslös. Så roligt att se. Jag har fått många kommentarer från alla mina elever i Sverige och i världen. Jag mår lite bättre. Jag har varit sjuk. Men nu ska jag försöka börja göra mer filmer igen. Vi hörs.